Sitter vi här med Babar efter den snöpliga 3-2 förlusten mot Brage. Var mycket regn och kamp. Vad tyckte du om matchen? Ja, det var bra beskrivet. Snöpligt. Det kändes inte som vi skulle förlora, men ja, nu drog vi nitlotten. Så är det. Det gäller att ha lite marginaler med sig. Men det var svårt att spela också. Väldigt mycket vatten på plan och det var chansartat. Och bland annat deras 1-1 mål var ju bara tur egentligen. De fastnade i pölen och de fick en fördel av det. Ja, det var mycket felpass och sjunga hela matchen i princip. Ja, vi försökte, men till slut efter det blev sånt där mål, då vågar man inte spela längre, för då är man ju rädd. Och det var ett till mål på väg när vi tappade bollen och spelade hem där och fastnade i pölen, men vi hann tillbaka och rädda situationen. Men det blir så blir man ju lite ängslig när det blir sånt där misstag. Och nu i helgen, vi hoppas på bättre väder, är det bortamatch mot BK Forward. Hur tror du att den matchen kommer bli? Det kommer nog se likadant, för det är gräs och det är mycket kamp och forward är rätt jobbiga att möta, de är rätt fysiska. Så att det är bara att kriga, inget annat gäller. Vad behöver ni göra för att vinna då, förutom att kriga? Vi har fler mål än motståndarna att räkna ut. Men nej, sen att vi försöker spela fotboll också, det är vi mycket bättre än dem på. Så att, sen gör det att leverera och sen är det alltid svårt att ute i terrängen. Så man får inga domslut med sig. Att, det är tuffare än att åka till. Typ. Hur ser det ut på skadefronten? Var det någon som att kunna åka av i söndags? Nej, inte vad jag minns, men Lillen är fortfarande skadad. Danny Tadaris är tillbaka, gjorde inhopp, så där är det bra. Dembo fortfarande borta. Kabran spelade 20 minuter, kände också så bra, så han kan vara aktuell för start på lördag. Så de flesta är tillbaka. Jag tror även Magnus Tapper som stod över sist är tillbaka i backlinjen. Så att, de flesta är positivt. Det är bara Rodrigo som har avstängning. Och du hade ju fel förra gången med tippningen. Vad tror du att det blir mot forward nu? Ja, det var ju nära på att du gjorde mål på övertid, men det var ju motståndarna. Och sen hade jag siffror rätt, jag sa 2 till oss. Så att det börjar närma sig, så nu kommer det bli 1-2.